så här, vi ska göra ett sketchprogram. Det ska gå 20.00 söndagar i SVT. Det är liksom tyngsta jävla sändningstiden man kan ha, va? Och då, det här måste bli skitbra. SVT har ju velat göra sketchprogram med mig ända sedan vi slutade med Lordi. Herrgren Ulveson startade med att jag ville göra en ny sketchserie. Och det var någon som föreslog Ulveson för mig då. Det här är en förbebostadssketch och han kommer klädd som Papi Raul. Det är helt oacceptabelt. Följ inspelningen av Ulveson och Herrgren. Seriestart på lördag klockan 21 i ettan. Here we go. I höst är Combo tillbaka. Är ni tre kompisar som inte fyllt 13 år än och som gillar att sjunga? Vill ni vara med och tävla? Nu har ni chansen. Skriv till oss och skicka med ett videoband där ni sjunger. Har ni tur blir ni ett av de 16 lag som får vara med. Mer information hittar du på Text-TV sidan 685 och svt.se. För att du är mellan 8 och 15 år gammal och för att du gillar att sjunga. Då har du chansen att vara med i Lilla Melodifestivalen 2005. Text och musik skriver du själv. Och när du är klar skickar du in ditt bidrag. Senast den 30 maj. Mer information på svt.se.